Det är så ofta jag träffar de här familjerna som har barn med, med förstoppning. Det känns som att man helt har missat vad det är som stoppar magen och vad det är som sätter igång magen. Katrinplommon har de flesta snappat upp att det är ju bra. Men det mesta andra har man lite halvdålig koll på. Så jag tänkte om jag nu listar, det är tråkigt att lyssna på men det är lika bra. Jag listar de sakerna som är bra för er att äta och jag listar de sakerna som är tråkiga att äta. Så har vi i alla fall hört det en gång för alla. Lösande livsmedel, alltså de sakerna som ett barn kan äta som gör att det blir bättre i magen Det är de följande. Filmjölk, yoghurt, mesmör, mesost, bifylus, dåfyllus och hälsofil. Fullkornsbröd, mjukt eller hårt, hela linfrön och kli. Gröt av grova gryn, till exempel havregryn och rågflingor. Råa eller kokta grönsaker, ej kokta morötter, frukt Bananer och päron kan ätas, men då måste de vara mogna. Katrinplommon, aprikoser och plommon, det är bra. Potatis är bra. Bönor och linser och kål, det är också bra. Kaffe är såklart svårt för de små barnen, men många tonåringar gillar faktiskt kaffe. Sen finns det saker som era barn inte ska äta om de är förstoppade. Och det Förvånande hur många föräldrar det är som har barn som är förstoppade där barnen älskar mjölk. Mjölk i toppen, missförstå mig rätt. Men om man är förstoppad då ska man inte dricka mjölk. Jag tänkte att jag kunde lista lite andra saker som ni ska hålla er ifrån. Pasta, vitt bröd, majsena, vetemjöl eller ris. Ät heller inte för mycket ägg, kokta morötter, omogna bananer och päron, blåbär och äpple, kakao och te.